Oskar Lindros galet jävla år. Det gör inte ont att heta Oskar Lindros just nu, eller? Just nu gör det faktiskt inte så ont. Just nu känns det ganska bra. Ja, men det var faktiskt, apropå det var nära att jag skulle heta något annat från början. Jag skulle heta typ så här Oskar Rothstein, som min farmor hette. Ja, men vi hade en massa sådana grejer. Så jag är ganska glad att vi valde Oskar Lindros, som jag heter. Men hade du förväntat den här succén när du gjorde plattan för 2 år sedan, började du med den sådär? Liksom, hade du förväntat det här? Liksom? Alltså, succé är alltid en motivation, en drivkraft. Liksom, om man, jag tycker det är viktigt med framgångar. Men det är inte nödvändigtvis viktigt med framgångar, kommersiella framgångar eller liksom framgångar vad det gäller priser. Utan någon slags framgång är viktig. I mitt fall så har det blivit liksom fallit ut i den här ganska kommersiella sektorn. Och det känns asviktigt och helt överrumplande. Så. Turnémässigt nu, 2000, du kommer köra turné hela året också på plattan, eller hur? Jag gjorde ju liksom ganska omfattande turnéer, speciellt en omfattande höstturné nu, i höstas. Och jag känner att jag vill inte tjata ut liksom de 7 fullängdslåtar jag har. Så att jag kommer inte spela så mycket i vår, jag vill jobba på nytt. Och sen blir det ett jävla resa i sommar. Som för mig att tro att vi kan gå igenom det. Bara för ikväll. Det blev en statuett där. Hur känns det? Det känns så jävla bra faktiskt. Just att vinna nykomling känns här rimligt och trevligt typ. Du börjar så, sen då ökar du på sen med artist nästa år då, eller kommande år? Ja, precis. Det blir svårt att dubbla till nästa år om jag ska ha 14 nomineringar. Det vore lite konstigt. Men nej, jag är väldigt nöjd med en. Hård konkurrens i år också. Mycket hård konkurrens. Många bra skivor. Jag är inte säker på att alla var nominerade här, men jävligt många bra svenska skivor. Hur firar du ikväll då? Jag tänker låta mig bli bjuden. Jag tänker äta. Var med förhoppningsvis några från bandet är här och de som har hjälpt till liksom, överhuvudtaget, skivbolag och förlag och sådär.